God morgon, mina fina. Idag är det lördag. Vi vaknade upp, kände oss sjukt sega idag. Men ja, vi har ganska mycket att göra så att vi försöker ändå. Vi ska i alla fall börja morgonen med en romantic breakfast. Det var så länge sedan jag och Marcus hade en mysig frukost. Alltså, då menar jag mycket gott att äta. Vi har alltid mysiga frukostar. Men det har blivit mycket fin crisp och lätt saltade riskakor de senaste veckorna. Så nu har vi lyxat till det med en lite mysig. Alltså lite mys frukost. Och där ska vi spela in en TikTok, en mukbang, när vi pratar om graviditeten och ja, så. Vår önskade graviditet ska jag väl säga. Och ja, så vi börjar lite där. Vi ska visa vad jag har köpt hem för någon graviditet. För att börja dagen så måste vi hälsa på lilla gumman. Hej! Hej! Och vart är Folke då? Folke! Hej älskling! Hallå! Det är båda två! Hej! Och du är ju så fin. Va? Du är så fin och du är så svartsjuk. Ja. Har ni fått mat då? Har ni fått maten? Ska ni ha godis då? Vill ni ha godis? Det här är ju så jävla gulligt. Nu ska ni få se. Åh, vad gott! Wendy? Nej, sitt. Tass. Tass. Och ligg också. Varsågod. Och Folke? Tass. Kan du tassa? Nej. Tass. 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 Vi är kaffe. Tass, tass. Bra. Alltså folk älskar den här. Det är nog så här duck stripes. Ankskärtar. Va? Ja, det är gott. Det är gott med ankskärt. Nu ska vi visa upp vad vi har köpt till frukost. Eller ska man bara... Jo, det gör vi. Vi har lyxat till det med lite... Ja, men... jordgubbar och hallon. Och sen har vi lite vattenmelon. Vi har lite honungsmelon. Om det nu heter så. Nej. Kantalop. Och kvarg. Det här var så länge sedan. Jag är så sugen på det. Och sen ska vi ha lite riskakor i vanlig ordning. Med lite, eller finkrisp. Med lite gott pålägg och kaffe. Och sen... För att det finns fan inget godare. En, nu har jag fixat några så nu ska jag förstöra dem. Det finns inget godare än när man går upp på morgonen och bara får dricka några klunkar Cola Zero. Det är en ny level of goodness. Åh. Det är fan vad fint. Jag börjar känna mig så fräsch nu på morgonen. Jag har gjort mina bryn. Och att bara vakna upp på morgonen och ha det klart. Det är liksom så här, det är liksom the frame of my face. Och det är alltid de som jag tycker är drygast i min sminkrutin också. Och jag har liksom slutat att sminka mig så mycket. För att jag tycker att det tar tid. Jag vill för jag tycker det är sjukt kul. Men det är liksom ingen... Det känns bara så här. Man går upp så tidigt på morgonen. Och sen vill man liksom kicka igång dagen. Man vill inte sitta och sminka sig. Alltså en timme som det tar ändå. Att göra hår och smink för mig. Det är liksom så här. Det är fan tid som jag kan lägga på. Annat. Så det har varit lite. Ja. Lite drygt. Men det känns så skönt nu. Att bara ha det klart när man vaknar. Och även hyn. Är ju så mycket bättre. Så att jag känner mig väldigt fräsch på morgonkvisten. Det känns bra. Känns bra i kärlen. Ser sig själv i spegeln. Så där. Nu tar jag och fixar lite honungsmelon. Alltså den här var inte det som jag... Honungsmelon kanske är den gula. Jag gjorde den här.
Du vill nog inte ha. Nej, men liksom, jag tänkte göra det fint nu. Då blir det där jättefult. Nej, men jag skulle göra så fina romantiska bitar, skriv så. Åh! Nej, men jag vet inte, den där vet jag hur jag ska göra, men den här fick ju man ju lov att grappa ur. Men kan man inte göra och sen börja göra med såna här små... Ja, kan inte du göra det då? För att jag vet inte vad du menar nu. Såna här små söta mumsbitar, tänker jag. Det är en mums. Ja. Ja, okej, men det, ja, men det blir bra. Ja. Och de här vill man ju ha ändå trianglar. Ser du fram emot mysfrukost? Ja, det gör jag verkligen. Som jag sa bara till dem att vi har ju alltid mysiga frukostar. Alltså alltid, ja, på frukosten, då är du och jag som mest så här sitter och pratar. Det är oftast då man checkar av hur man mår för dagen. Och ja, men så här, okej, hur lägger vi upp den här dagen? För någonstans är det båda, det är bådas ansvar att se till att dagen blir bra. Ja. Och då tycker jag frukosten är så jävla, den är så genomskinlig. För det spelar ingen roll vad vi har kommit på att vi ska göra för någonting. Nej, nej. För att mår vi piss vid frukost, då vet man att nu behöver vi möblera om. Mm. Ja, och, nej, men verkligen. Jag håller helt med. Så det är också det, så här, vi sätter ju hela starten på hela dagen. Liksom. Ja, och det är liksom, den här dagen ska vi minnas. Vill man sova, vill man ju känna, ja, att det här ska vara en dag vi kommer att komma ihåg liksom, i veckan, och liksom peppa oss tillbaka på den här dagen när vi har en dålig dag. Mm. Det är det målet är varje dag, att försöka ha en sån dag. Mm. Och då bara börjar man med att bränna över helt, då kommer det ju bli... Då blir det kaos. Jag tycker inte om när det ligger mycket av varje, du vet. Nej. Jag är sådär. Jag tycker det är så jävla mysigt när man... När det är så smått, kanske typ två vattenmeloner, två små bitar, två hallon. Alltså, skulle jag lägga typ vattenmelon i en hel skål för vattenmelon, då skulle jag nästan, jag skulle inte bli sugen. Jag gillar att äta med ögat, så du menar? Så att det ligger fint och inte mycket, inte något slaps. Mm. Här har vi då lilla snacky, woohoo! Vi ska även ha lite, som sagt, lite riskakor, lite smör, lite... Ja! Det här blir jättemysigt. Ska du och jag äta den där tillsammans med skålen, älskling? Ja. Är du sugen, Folke? Ja, du är med. Det bästa är ju nu har vi ju ändå nya namn. Eller vi har ju Wolfgang. Ja. Och sen Volkswagen. Ja. Va? Ska ni ut på lite tysk manjorströkning i skogspartiet? Är det du som jobbar på Folksam? Aha. Ja. Är det du som gillar folköl? Ja, men vi tar en vända. Jag är lite hungrig på någonting också. Mm. Jag suger antingen en sån där bagel. Oh my god. Alltså det är min favorit på Prim. Ah. Alltså, Prim, ser ni det här? Snälla kontakta mig för att vi borde jobba ihop. Jag har fått med dig också. Lägga lite jobb här på sidan av när man ändå håller på att röra sig. Oma. Nu har jag varit och köpt shampoo. Lernberger Stafsing. En Stafsing. Mm. Luktade gott nu för att jag lyckades öppna den. Eller ja, Marcus lyckades öppna den. Jag bara tänkte att det var, jag vet inte om ni ser, men det ser ut som här. Att man liksom ska dra den här åt sidan så typ, ser du? För att det ska öppnas här. Så jag bara, fan. Han bara, men inte bara trycka. Jag bara, Ja. Så ja, den luktar jättegott. Annars brukar jag oftast lukta på schampona innan jag köper. Jag vet inte om man får det. Så jag köpte den här. Den här ska vara så här, powerful anti-humidity. Anti-porosity, spray for extremely dehydrated hair, bla bla bla, infuses brittle porous stance with rich moisturizer, then locks it in as you blow dry. New waterproof technology keeps hair frizz resistant. Du vet, mitt hår är som en jävla elektricitet. Och den håller i upp till 3 schamponeringar. Den här man har blivit som ett, typ som när du vaxar bilen. Mm. Liksom den lockar. Stoppar in. Det lägger sig som ett... Som ett täcke runt, som en burrito runt hårstrået tydligen. Ja, som en mysig filt runt kroppshyddan. Ja. Så det, ja. Det kände jag att jag ville testa. Och sen lite bagels. Det är nästa pitstop.
Och jag älskar, jag ska bara säga det, jag uppskattar så mycket. För när jag bara sa att jag hade köpt den här, han bara, jag sa nyss att jag, ja men jag visade ju den här för Markus. Han bara, men sån där har ju du. Att du lägger märke till vad jag har för grejer. Ja. Alltså det är verkligen så, du är så romantisk så du bara vet det. Ja men typ, den använder du, eller du har ju de här parfymerna, eller du använder den här hudkrämen, eller du har... Skulle jag be dig om jag var typ jättener och mådde skit och bara ville typ ha lite fin hudvård, så hade du vetat, eller typ, nej, om jag hade velat haft lite så här skönhetsartiklar, så hade du absolut vetat vad du skulle gå och köpa för något. Ja. Du hade haft stenkoll. Älskling. Är det sant? Du är viktig för mig. Och då lägger man märke till sånt. Och man måste. Måste. Men det är viktigt för mig. Someone's getting late today. Nej, nu ska jag åka och köpa. Nu ska vi åka och köpa kalkonbagel. Fy fan vad god den är. Sen varm och så blir den här Philadelphian inuti så jävla mjuk. Krämig och varm. Verkligen mustig. Jag var så hungrig jag stod inne. Du vet som folket typ när han började droppa. I mungipan. Ja. Alltså så var det. Jag såg dem bara. Och det bara, det brukar gå så fort. Men nu gick det så långsamt. För jag var så... Nej men... Folk... Jag behöver inte topping på de här. Åh oh, gud vad det luktar gott. Ja, snälla stäng av Karl. För nu måste jag äta. Fendi på hal is. Kan vi ta promenaden då folkis? Ja. Så taggad. Super. Nej, jag ska oh, ja. Alltså, han har så mycket spruts i benen. Jag har aldrig oj, oj, oj. Nej. Nej, vad gör hon? Fendi. Halleluja. Halleluja. Vi ser lite fräschare ut tror jag innan ja. Ja, vad hände egentligen? Ja, vi duschade. Ja. Vi ska ta och be oss till Haymakers nu och ställa upp vårt lilla stånd. Och då pratar jag inte om ditt, utan drinkståndet. Exakt. Mm. Sen när vi kommer hem, vad ska vi göra då? Då ska vi svida om och partaja lite. Du och jag. Tummen party. Oh my god, älskling. Det är ett sign. Vår kärlek. Ja, den är det. Vi har varit så jäkla kära idag så vi har typ glömt bort att vi höll på med YouTube. Vi ber så hemskt mycket om ursäkt. Det är ju helt... Vad fan, Kaloma, som man säger i Dalarna. Vad fan håller du på med? Här håller Markus på att göra en brasa nu. Ja, alltså det är så viktigt. Ja. Vi lär ju elda medan vi kan... Nu tuttar det. Sen här har vi gjort... Nu vet jag inte om det syns. Jag kan lysa med telefonis. Men vi har ju lagat storkok. Här har vi vietnamesiska vårrullar. Men vi ska testa att äta det här i salladsblad idag. Och hälla på själva dressingen på liksom. Så ska vi kolla på serien. Vad heter serien vi kollar på? Älska mig. Älska mig. Mm. Ja.
Oh. Nej men alltså snälla. Oh. Vad är det frågan om? Det är alltså jättemysigt. Vi pratade nyss med Ville med. Han har varit på äventyr. Mm. Han har varit i Linköping och sin farbror. Ja. Mm. Så sa han att han var så stolt för han hade ätit sushi igår. De hade ätit sushi, han hade ätit pannkakor. Han har ändå testat nu. Ja. Oh, jag dör. Oh, så jävla fin brasan va? Ja. Vad fint du har staplat det. Måste visa. Här. Ola med. Imorgon är det måndag. Jag har inte riktigt någon aning om vad som händer. Jag Nej. Tror att jag ska gå och fixa lite. Jag tror jag har ett möte. Jag vet inte vart fan, när fan det är. Men... Vi har ju lite möten i veckan. Ja, liksom. Men just imorgon. Mm. Ingen aning. Tisdag, onsdag, torsdag är det fullt ös, medvetslös. Men mm. ja. Imorgon är det lite oklart så det blir bra. Jag tror det blir en bra start på veckan och inte riktigt veta vad man ska göra. Nej. Det tror jag är ganska bra. Och vem har sagt att du får sitta i soffan? Va? Har någon ropat på dig att du ska komma hit eller? Nej, du bara gick in och satt dig. Ah, okej, du tänkte att det var så stämning här ute så du vill också vara med. Ja. Såklart, boff, boff. Mm. Vi kallar ju de här två för Wolfgang och sen har vi nu Volkswagen. Von Rosensvans. Ja. Silkesvans. Folke, kom. Vad säger du då? Folke, kom. Hej. Ska vi sitta i soffan? Ska du också komma hit då? Det här är någon som gillar brasor. Mm. Åh. Oh. Mm. Oj, får du tassen bort så sen? Oj. Du tänker på låten. Oh, in Texas. Down. Oj. Ja. Det som är så nice med Volkswagen. Buster. Volkswagen Audi eller vad fan heter det? Volkswagen. Ja. Han står ju liksom. Oj. Han går ju till dörren när han vill ut. Ja. Den andra. Jag har inte den här lärt sig. Nej. Sen får man ju klocka. Ja, nej men det känns ju skitbra att vi har kommit igång med att sälja. Vi har sålt ett bord idag. Mm. Och stolarna. Mm. Matsalsgrejen. Och... Nu ska vi lägga ut soffan. Mm. Nu i veckan. Ja. Och sen blir det lite mindre grejer, typ plantor och sånt där. Och ja. Små möbler och... TV-möbeln. Den måste vi börja med. Mm. Men TVn då? Ja. Men det känns också som att det är ingenting man gör av med det första man gör nu. För att vad fan Nej. Ska vi ha att titta? Men det går ändå fort med. Ja. Det går ju fort tills vi ska flytta. Liksom. Mm. Så, ja. Ja men det känns skitkul i alla fall. Vi kan nog sysselsätta oss. Ja. Ändå. Mm. Hörrni, vi ses och tack för att ni kollar på vår YouTube. Vi är så tacksamma för det. Det är så ni fint. Kan jättegärna skriva i kommentarerna vad ni vill se mer av. Mm. Det vill vi veta. Bra idé. Så vi kan utvecklas och inte bara innövlas. Nej, precis. Så det kan ni jättegärna skriva. Vad vill ni se mer av i framtiden på vår YouTube-kanal? Och sen hörs vi och ses. Det gör vi. Mm. Puss.